var vi kommet til en punkt. Vi har vært satt i ned. Nær, vi borde ha stått opp på årsjø. Og nu skulle jeg tro vi borde vara hjemranslet. Oppå, oppå kolonialisternas jäktande och strän. Filosofi att nagels finnas äter bara när byter monarki. Och att nager av den försök och peka definier vem vi är.